1151 i matte 1a eller 1153 i matte 1b. Så titta. Vilket, det står där, vilket tal pekar pilen på? Kom ihåg att vi börjar med 1. Där. Aha, varför här gör vi det? Där. Vi börjar med 1. Och sen delade vi i 4 stycken. Och varje del måste vara 0,25. Därför att om vi delar 100 med 4, det blir 25. Men om vi delar 1 med 4, det måste vara 0,25. Så har vi A där. Så har vi 1,25. Därför att vi började med 1 där. B då. B. Har vi 1,75. Och C. C. Ser ni att de har delat i 5 stycken. Så det ska vara 0,2, 0,4, 0,6, 0,8, 20. Eller 1. Så det måste vara, kom ihåg att vi börjar med 1 igen. Så det måste vara 1,4. Och D. Emellan. Ja, ser jag det. Emellan 0,6 och 0,8. Så det är 1,7.